letar lite riktigt hur det blir det programmet. Ser man. Kom igen, Svali, kom igen! Nej! Nu tar vi dem! Står ju bredvid. Helvete då. Tack, det jag vill höra. Du vet gärna att vi smittar. Ja, tycker om det. Hej! Ställ dig upp för fan! Yes, yes!
Håll upp, håll upp! Han faller bakom dig! Yes! Vad bilar betyder inte så motkör, vad fan, kom igen! Håll på bo! Stop!